Men den är liten, den här hajen. Så är det har jag inte varit så fint. Så då fick den namnet zebrahaj. Sen när den blev större så sprack de här ränderna och blev till små prickar istället. Så har den kvar namnet zebrahaj. Så därifrån fick den alltså namnet zebrahaj. Och våran heter Amanda som ligger på botten. Och just de här typen av hajen, även sköterska hajen som ser liknande ut fast grå. Det är alltså hajar som kan ligga stilla på botten utan problem. Jämför man dem med de här små revhajarna, kommer en precis i mitten här. Det är alltså en svartfenad revhaj. De här måste däremot ständigt, alltså måste jämnt simma för att kunna hålla sig uppe i vattnet. För de nämligen andas på så sätt att de får syre genom vattnet när de simmar och så pumpar de ut ur gälarna. Så de måste jämnt simma. Så det är skillnaden på de här olika hajarna. De andas på olika sätt. Vi har här framför oss en sågfisk. Det är inte ens en haj, utan det är faktiskt släkting till någonting som vi sett i rockatanken. Rockor. Så det är alltså släkting till en rocka, sågfisken. Och det kan man nästan se på kroppsformen och på att den munnen på undersidan. Och med rockor är ju faktiskt släkt med hajar också, så att, men det är alltså en rocka. Vad tror ni den här sågfisken har sågen för då? Nu har ni med en såg bredvid mig här, som ni kan få känna på sen efter guidningen. Varför har de en sån här stor såg för, tror ni? Ja. Ja, oh, jättebra, de sågar för maten. Helt rätt har vi här. Jag hörde att de skakar med sågen in i fiskstim och då fastnar det fiskar på de här stora tänderna som vi ser här. Och så går de ner till botten, skakar loss fiskarna och äter, för de har ju munnen på undersidan. Det är perfekt. Så det är precis det de har det till. Och jättebra för att försvara sig med också. Det är en stor såg. Så det är hajarna som får nästan se upp mest för sågfisken. Och även när det dyker. För man håller koll på just sågfisken. För att hon har den här stora sågen. Så är det faktiskt. Och den här får ni också känna på sen. Titta på. Här kommer hon igen. De här tänderna hon har här. Vad tror ni om hon tappar dem? Vad händer då? Då är hon bara en pinne ju. Växer ut nya igen. Ja, har jag där. Det gör det, ja. Du tror det? Jag tror det också. Ja. Ja, sådär ja. Det var intressant också, ja. Men om jag så hann och tappar de här tänderna så växer ut nya igen faktiskt. Och så de får alltid nya tänder, de ska alltid ha tänder alltså. Det är det de äter med helt enkelt. Så de kan alltså tappa tänder och växa ut nya hela tiden. Och det är precis likadant med våran största haj här inne som ni säkert har sett. Våran sandtigerhaj, han heter Herman. Jag tror inte ni har missat honom, han är den största här inne. Och flyter, alltså han mer flyter omkring i vattnet, han kommer till vänster där inne. Han kan också se att det sticker ut tänder där alltså, åt olika håll och väldigt många tänder i munnen. Här kommer han. Och han tycker att det ser väldigt läskigt ut när han kommer simmandes. Han påminner väldigt mycket om vithajen, eller hur? Han är faktiskt släkting till vithajen. Men det är alltså en sandtigerhaj. Och sandtigerhajen som vi har här kan bli upp till 3.